ledningen har vi Helene Nilsson här, Nina 0,36,2 för Tove Wirström, Karlisitan 0,36,6. 3 Julia Edman, 4 Malou Svärd Jakobsson, 5 Jessica Sydén, 6 Justina Hedström, 8 till 39,9. Nej, det gör jag inte. Oj. Kom igen. Bra. Bra, det är bättre nu. Ja. Bra. Bra Molly! Oj, vad satt på mig för då rider hon så jävla hårt igen. Ja, det var lite bättre. Ja! Lugna dig Emma. Det är ju inget bra stöd. Jo, nej. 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 Ja, ja.